live that fantasy. Lord med Royals. Det är Martina och Kodjo och Hanna som sitter här. Vi har flera saker att ta tag i, men vi får väl ändå börja med tutsjukan, för det var det vi liksom påbörjade innan nyheterna. Yep. Exakt, och nu ska vi se, nu ska jag hitta det här då. Herre min gud, vänta här nu. Vi fick information om att det var tutsjuka i Sävsjö. I Sävsjö. Vänta. Jo, hej. Tutandet i Sävsjö berodde på att Bosnien gick vidare i fotbolls-VM, har någon mejlat in. Aha. Och skrivit. Och det är väl någon som har tagit sig på Facebook. Amel skriver, tutandet måste ha varit efter att Bosnien tagit sig till sitt första mästerskap i fotboll någonsin. Det var så över hela Sverige. Ja, vi är lyckliga. Puss på er. Ja, men fantastiskt. Grattis då i första hand och i andra hand, då förstår vi. Tutsjukan. Ja, så det var en celebration. Icke bosniska Sävsjöbor som blev störda av det. Alla andra blev glada. Det här, det verkar vara ett väldigt spännande ställe att bo på, det småländska höglandet. Mm-hmm. För det var ju också den här incidenten med någon som ryckte upp en dörr och skrek, och där i satt en Nässjöbo. Och direkt så är det någon Mimmi som mejlar in, har fotat tidningen, och rubriken är larm på brända bullar. Nässjö är det här. Brandlarmet utlöstes på torsdagsmorgonen under bullbaket på Konsum i Nässjö. De brändes vid. Slut. Det är ju fantastiska små notiser. Surprise. Here I come. Det är så små, små, små notiser. Men just där verkar det vara mycket sånt. Icke-nyheter som blir jädrigt stora grejer. Ja, alltså. jag älskar det. Ja, jag gör också. Allt är värt att rapportera. Det är underbart faktiskt. Sen gjorde vi också en efterlysning om, finns det några thugs i Sveg? Alltså. Ja. Thug life. Det var ju Johan. Sveg life. Vi fick först för oss att han var en thug. Det var han inte. För han har ju skrivit det i motivering. Men han bara nej. Så skrattade han när vi sa det. Nej, han var inte thug. Men någon skriver, visste ni inte att, det är så, att Sveg är så hårt att överallt i vårt avlånga land så kallas det Sveg life i de lite hårdare kretsarna. Nej, jag visste inte. Sveg life, Sveg for life son. Nej, det visste inte jag. Underbart. Och sen har vi också fått lite tips här från folk som känner en thug. Ja, i Sveg. I Sveg, ja. Jag har en polare i Sveg som tycker han är lite tuffare och lite mer gangster än alla andra. Hans namn är Pip, hans mobilnummer är Pip, Harry King. Eventuellt ska vi ringa upp den här Pip och kolla. Ja, om han är en äkta thug. Ska vi lite research på det först. Spännande, alltså, jag hoppas ju att han är en äkta. Men jag tänker att hela thug-grejen, det var så mycket ett 90-talsfenomen. Ja, och sen dog Tupac och Biggie och folk var så här... Peace brothers, let's stop the fighting, let's start the love, son. Mm. Förutom kanske den här pip. Sveg life, men det är en helt annan grej. Vi ska kolla alltså, upp det. Jag minns, gud, alltså 90-talet, det var så oskyldigt på något sätt. Och man bara, thug life, du. Liksom lyssnade på Tupac och kollade på bilder på honom. Så här, allt, inte som man hade googlat fram, utan som man liksom kunnat verkligen se en tidning. I tidningen, det var ju så. Eller då. På Yo MTV Raps. Oh. Och att han hade thug life som stod över hela magen. Och man hade liksom en liten aning om vad det var. Men man visste inte säkert. Nej. För man var inte engelskspråkig. Nej. Och man levde inte i de tuffare delarna i LA. Compton. Verkligen inte. Nej. Utan man bodde i Viken i Karlstad. Mm. Så då tog man fram sitt språklexikon. Gud. Ur bokhyllan. Ur bokhyllan, ja. Ja. Slog upp. Analog googling. Bläder. Fanns inte där. Nej. Det fanns tug. Ja. Och tugboats. Alltså bogseringsbåtar. Dra livet. Och jag bara, hur går det här ihop? Hur är bogseringsbåtslivet? Är det extra hårt? Alltså jag fick inte ihop det. Och att det inte står med i uppslagsverket är ju så förbryllande också. Ja, men det kom med sen tror jag. Ja, jag tänk om det hade stått tug och sen se Tupac Shakur. Alltså sen står han och drar i någonting. Gud, vad det är så. Det är life. En väldigt fin scen måste jag säga som utspelade sig i Viken eller fram till bokhyllan och bara nu ska jag ta reda på det här. Ja, jag borde egentligen göra läxor där, men fuck the world. Thug life. Knows how to party. Det är väldigt väldigt tugging fint. Boats.
I'm tugging boots. Ja. Straight out of viken. Blädder, läsglasögon. Och en pipa och bara, känns rätt också. Sen vidare till matteläxan. Ja, förlåt, precis. Nej, men nu är klockan mycket. Tagit in mycket information. Fy fan. Gud, vad fint. Ja. Nej, men jag förstod ju faktiskt att det kunde ju inte vara det. Nej. Det kunde inte vara det. För det ser man tydligt och klart när man har liksom spelat in Yo MTV Raps och trycker på paus. Så man ser verkligen hans bara torso. Mm. Att det står ett H med också. Ja, visst. Det kan inte vara. Och det hade inte han hittat på själv. Nej. Det kunde han väl inte ha gjort. Det måste ju finnas det där Tug ordet. Tug for life. Ja. Tug for life. Jag var tvungen att lyssna väldigt noga på låten också. Ja. Ja. Men är du gangster? Nej, jag jobbar med båtar. Jobbar ner i hamnen. Det är hårt. Ellie Goulding med Burn i morgonpasset i P3. 18 minuter över 7 har klockan blivit. Ja, jag vill ta upp det här mejlet. För det är från en skogsmaskinsförare som är lite, så här, lite för självsäker. Oh! Mm. Hej, jag vill bara förtydliga vissa saker i ämnet skogshuggning för er. Ni verkar behöva det. Okay. Skogsmaskin kostar 4 miljoner kronor i inköp. Tar ner stora träd, en sån som låtönskaren kör. Mm. En röjsåg kostar 8 000 kronor i inköp.
röjer småträd, en sån som Hannas granne röjer med. MVH, skogsmaskinsförare. Du, nu vill jag förtydliga en sak. Att min granne går inte omkring med en röjsåg. Han äger skogsmaskiner i olika storlekar och hyr ut till folk. Och när det är dags för att ta ner träd i sin egen skog, då gör han gärna det själv. Samma avkoppling i en skogsmaskin som kostar 4 miljoner kronor. Bra. Nu är det förtydligat. Jag tycker det är bra att klargöra. Jag tycker också det är bra att skicka ut till folk att, och både du och jag har ju den här skogsbakgrunden. Exakt. Så att vi vet lite om skogsmaskiner. Vi vet lite grann. Min morfar jobbade också i skogen. Mm. Har också varit min med ute i skogen. Morfar gjorde också. Vi är så jädra lika. Herregud. Och mormor var kocka hon. Ja, min mormor var hemma. Mm. Hemmafru med barn. Min mormor var också hemmafru, men när morfar var ute i skogen så åkte hon dit och kockade. Ja, okej. Okay. Alltså hon lagade mat till det teamet som var ute och jobbade i skogen. Ja. Och så vill jag bara sticka in att röjsåg känner jag mycket väl till också, för en sån äger jag. Exakt. Och Carl. Det gör jag också. Vi har röjsåg, de använder vi i sämnen. Fast jag inte har en pojkvän och äger den ihop med. Nej, så har du ändå en säkert på landet. Ja. Har ni så på vi... skryter om hur nej, men vi bara vill förklara. Ja, dels att vi har mycket grejer. Ja. Men också försöker du lära mig om skogen? Nej. Jag är skogen. Är du med? Ja, men vi kan faktiskt lite om skogen. Jag vet att många säger ni är stockholmare. Ja, vi bor här, men vi kommer från landet. Min mamma äger dessutom skog. Ja, precis. Gör inte dina föräldrar det? Tills vi sålde av den ja. Och nu lever gott. Living the good life. Precis, mamma har inte sålt den. Nej, men du vet ju det är mycket stålar i skogen. Ja, alltså, det är det. De säljer det så alltså. Då är det set for life. Ja, men jag middag, kan... fin middag. Ja, gud, kött och potatis ska jag tänka kanske. Vi får se. Åh, en kärlknall. Kärlknall. Ja. Gott. Okej, det är en ganska snabb sammanfattning av vad vi kan. Men jag kan förstå att ni är kränkta. Jag minns ju en period när vår chef Caroline skulle försöka lära mig om hästar. Man bara, really, Vasastan? Ja. Ska du komma till var sjunde invånare häst och förklara om hästar? Ja. I don't think so, du lady. Du vet hur det känns. Ja, man blir provocerad. Naturligtvis. Ja. Och så vill man bara bevisa att man är med. Nej, men det är men det kan jag ofta bli provocerad av. Och det, jag förstår, det kanske verkar som att... för att vi bor i Stockholm nu. Ja, men vi har inte alltid bott här. Nej. Och det här också, när man har rötterna i Dalarna som jag har, och Värmland som du har. Det är väldigt stolta landskap. Det är väldigt stolta landskap och det går aldrig... jag är alltid dalkulla. Ja, visst. Kommer alltid att vara dalkulla och mitt hjärta för Dalarna, det brinner så starkt. Ja. Alltså, det går inte ur. Nej, oavsett. Jag tror det är samma med Värmland lite, så att vi bara har det. Kärlknöl. Det är de två. Ja, men du behöver inte. Har du googlat kärlknöl? Har du inte ätit kärlknöl någon gång? Nej, jag tror inte det. Kärlknöl är en norrländsk lättlagad stek av fryst kött som tillagas under lång period i ugnen för att sedan ligga i en lag i många timmar. Jättegott med potatisgratäng till. Det är så gott. Gud vad jag längtar efter kärlknöl. Alltså, ni kan ju göra det hur enkelt som helst. Vad behöver man? Det skulle gärna vara älgstek, va? Ja, gärna älg. Boom. Ja. 1 kilo benfritt älgkött. Mm. Och sen till lagen, 1 liter vatten, 1 deciliter salt, 2 teskedar strösocker och 1 deciliter färska örter. Vilka örter framgår inte? Nej. Det är faktiskt superenkelt att göra, så bara lägger man in det. Det bara sköter sig själv i många, många timmar. Ja, 8-10 timmar ska du stå i ugnen och sen koka upp lagen, låt kallna, lägga över det varma köttet i en bunke, häll över lagen, låt stå kall i minst 5 timmar. Men Kodjo, nu vill jag att bjuda dig på kärlknöl för att du aldrig har ätit det. Det är en jättegod smakupplevelse. Hallå, vi kan ha brainstorm! Vi kan ha ett kulinariskt utbytesprogram. Ja, det kan vi ha! Jag kan göra min jordnöts- den där goda grejen. Soppa, och ni kan göra kärlknöl och du kan göra någon värmländsk grej. Jag vill också göra kärlknöl. Men vi kanske kan hjälpas åt. Vi måste göra kärlknöl och potatisgratäng. De två grejerna hör ju jättemycket ihop. Och mamma kan bidra med gelé. Vi måste bara, men nu är det ju älgjakt. Ja, det är det. Vi måste någon bara komma kanske, över älgkött. Kan någon gissa på en? Men nej, det behövs ju naturligtvis älgkött. Jag känner det. I don't want to say we need some, but
We know. Ja, okej, okay, man får inte uppmana folk att ge saker till oss. Nej, så vi vill inte ha någon. Det kan man göra om man jobbar på ja, Riks FM kanske. Ja. Där. Nej, de badar i Älvsjön. Nej, men ja, de badar i Älvsjön. Ja, men bra idé. Bra idé. Tänk nu så här. Nu har vi en bioklubb och en mat utbytesprogram. Ett matutbytesprogram. Oh, gud. Jag är så glad. Ja, men det här är också en jättebra. Det skulle vi kunna kanske ha i kombination med bio. Nej, det blir utbytes. För det här är ändå vi får ha två olika klubbar så att säga. Så får man ta med sig sin kulinariska inredning. Jag älskar också ordet matutbytesprogram. Eller hur? Kodjo, bra! Mm. Jag tyckte också att det lät fint i mitt huvud. Ja! Det kan ofta bli fel där. Jag är sugen nu på den här middagsmaten. Jag också. Gud vad jag är. Fy fara, vad gott det skulle vara att sitta i ett sånt gammalt kök som luktar lite hund och gamla... En gammal gråhund som ligger där. Ja, en gammal fet gråhund och sura regnkläder. Och så lagar man maten på en vedspis. Ja. Bara för att det ska vara extra svårt. Nej, det behöver man inte göra. Jo, det är ju hardcore. Det är verkligen hardcore. Vi har fått ett nytt sms här från Mattias i Borlänge som skriver: kvinnor! I versaler och många utropstecken. Okej. Okay. Ni äger troligtvis en grästrimmer som man klipper högt gräs med. En röjsåg sågar man er sly med. Men alltså... Oh, Martina! Ja. Varsågod. När jag nyss sa att jag äger en röjsåg så menade jag röjsåg. Jag är jättemedveten om vad en grästrimmer är och jag vet vad skillnaden är också. Faktum är att jag har ägt båda två. Numera nu är du arg, vad har roligt. Vi bara röjsåg på den här kolonilotten där jag jobbar ganska mycket hands on. Mm. Jag tror i och för sig att, att jag syftade på en grästrimmare. Är det i Grums? Det var så nära att det var safe där. Ja, men Martina är safe. Ja, Martina är safe, Hanna står på tredje plats. De är ju väldigt lika, men jag vänder mig mer mot att man så här, kvinnor och så här menade ni. Du vet ingenting. Sluta lägg dig i. Dumskalle. Ja, men vad hårt att säga vad man menade. Ja. Vi och för sig då kanske Hanna menade en grästrimmer, men det var... Jag är förvirrad nu. Jag tror jag måste ringa mamma. Och du kolla har det... en? Okej. Okay. Ja, men 50% rätt i alla fall. Det är hälften. Röjsågen är ju mer kraftfull. Det kan ju ta både det ena och det andra. Du vet ju. Absolut. Ja. Jag förstår ju verkligen skillnaden. Det gör jag. Det är klart du gör. Du kan ju skillnaden. Ja, det kan jag. Jag bara undrar nu vad det vi äger för någonting. Man kanske kan vara en grästrimmer då. Vi kan kolla upp det, men i alla fall... Och en otippad grej hänt också. Apropå Thug Life. En 90-talist har hört av sig. Och skriver: Thug Life står för The hate you give little infants fucks everyone. Fuck everybody, skriver. Fucks everyone. Alltså, hatet man lägger på barn förstör för alla. Ja. Vet Men jag var en 90-talist. Ja, men vadå, ska man vara en thug? Hey kid, you fat and ugly. Thug life!
makes me feel alive. One Republic med Counting Stars. Nu är det dags för Petra Nyheter igen och Isabelle finns på plats, hoppas jag. Isabelle! Nej, hon finns faktiskt inte på plats, för jag hör inte henne. Hör ni Isabelle? Isabelle! Isabelle! Ja! Vad har du hållit hus? Nej, men jag kände att man måste förlänga lite för mig. Ja, ja. Kom närmare micken så vi hör vad du har att säga också här. Ja, nu ska ni allt yes, höra baby, vad jag har okej, att säga. Bra där. Nu är det bara att köra. Ja, men gud vad härligt. Ni kan bara prata lite till så kommer det här är en fantastisk morgon, tycker ni det? Ja, det här är en underbar morgon för dig. Jag tycker att det Simon var bra. Brukar skoja med mig om att han inte är där. Nu tänkte jag att det här var ett skoj, men jag förstår att ja, nej, men det var ett skoj, jag lovar. Det var ett skoj. Med andan i halsen. Har du fått ordning på grejerna, fröken? Ja, jag har ordning på grejerna. Ja, då är det bara att köra. Ja, tack så mycket. Fler dör av medel som ska få dem att sluta knarka än av kokain. Och Malala blir hedersmedborgare i Kanada. Men vi ska börja i USA där man äntligen kommit överens om att lösa ekonomin. P3. Ja, för där har man alltså äntligen kommit överens om en plan som gör att alla myndigheter kan öppna igen. Och det här kommer i alla fall stoppa det akuta ekonomiska hotet för ett tag. Så här sa Barack Obama. Hopefully next time it won't be in the 11th hour. Once this agreement arrives on my desk, I will sign it immediately. Nu när det akuta hotet är avvärjt och bläcket från president Obamas penna just torkat finns det flera viktiga saker att hålla i minnet för framtiden. För det första kommer framtiden att komma väldigt snart och med den en mycket möjlig repris av det vi just bevittnat. Finansieringen av budgeten så att den amerikanska statsapparaten åter kan fungera varar bara till den 15 januari. Lånetaksfristen som är avgörande för både USAs och omvärldens ekonomi varar till den 7 februari. Politiskt har inget i grunden förändrats i det dysfunktionella Washington. Agneta Furvik i New York. Bor du utanför Örnsköldsvik måste du fortfarande koka vattnet innan du dricker det. Så här har det varit i 11 dagar nu och idag vid lunch så kommer nya resultat som visar om vattnet är okej eller inte. Metadon och Subutex ska hjälpa missbrukare att sluta missbruka, men dödar istället många. Förra året dog fler i Sverige av de här drogavvänjningsmedlen än av heroin. 154 dog på grund av heroin, medan 190 dog av medlen som ska hjälpa dem att sluta. Kerstin Kjell jobbar på en beroendeklinik i Linköping. Allmän pension, tjänstepension, premiepensionen, pensionärspension. Det där var inte alls Kerstin Kjell, men här kommer Kerstin Kjell. För den som har underhållsbehandling är det ju alltid en frestelse att lägga undan och sälja. För det här, de har ju ett värde på marknaden, de här medlen. Jag träffade heroinmissbrukaren John som försökte sluta med heroinet och köpte metadon svart. Jag vet till och med ställen där folk samlas så sitter folk och vill sälja sina doser som de har fått. Och jag träffade Stina som just förlorat sin bästa vän i en metadonförgiftning. Hur ska man tolka den nya statistiken över de som dör på grund av metadon och Subutex? Preparat som när de säljs svart till personer utan tolerans är dödligt. Men som också när de används under kontrollerade former räddar livet på många missbrukare. Kerstin Kjell på beroendekliniken vid universitetssjukhuset i Linköping. Det har blivit väldigt spritt, så att säga. Lätt att få tag på, förmodligen också ganska billigt. Reporter Randi Mossigen-Norheim. Nelson Mandela, Raoul Wallenberg, Dalai Lama och nu Malala Yousafzai. Ja, nu blir tjejen som kämpar för flickors rätt till utbildning i Afghanistan och som sköts i huvudet av talibaner hedersmedborgare i Kanada. Tvångsäktenskap, skuldslaveri, människohandel och tvångsarbete. Nästan 30 miljoner människor lever i något slags slaveri världen över. Hälften finns i Indien, men problemet är värst i Mauritanien där 4% av befolkningen anses vara förslavade. Det här är enligt den australienska stiftelsen Walk Free. Sverige ligger sexa från slutet på listan över 162 länder. Det här var P3 Nyheter med mig, Isabelle Heyman. Nu tillbaka till morgonpasset. Tusen tack Isabelle, det där gick ju strålande. Vi fortsätter prata grävskopor här strax.